den här videon kommer vi träffa Sveriges starkaste man och följa med honom en hel dag och egentligen kolla hur han käkar, hur han tränar och en lifestyle, hur det är att vara Sveriges starkaste man helt enkelt. Och om ni är taggade inför det här, vilket jag är extremt mycket, glöm inte att visa det genom att tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya, så kör vi igång! Tja! Ja, bra eller? Jättebra! Vi befinner oss i Karlstad med... Jonny Hansson! Jonny Hansson! Du... Sveriges... starkaste man, får vi tillägga. Ja, direkt alltså. Men jag såg det var i höstas var det väl? Ja, det är en tävling som går varje år egentligen. Och det är en titel jag har nu då fram tills det är dags att fightas om den igen. Ja, det är så. Men när du vann nu, det var väl i höstas någonstans? Ja, det stämmer. Var det första gången? Ja, första gången. Ja, för jag kollade liksom historiken. Det var ju någon där som hade vunnit typ på 3 år rad, eller hur? Ja, det var en konkurrent med Macke Forsmark som... Ja. Vi har haft fighter tidigare, men nu känner jag att jag har växt in i den här titeln. Ja, vi kommer hänga med en hel dag i tanken. Ja. Träna, lite käk, lite snack. Alltså grejen är, det som är så kul är att din träning och min träning är helt olika. Ja. Alltså det är som en helt annan typ av sport skulle man kunna kalla det. Så det är så intressant och jag har så mycket frågor om det här och vi snackade lite innan nu. Alltså det är, jag tycker det är så coolt, det här, hela, alltså bara kalorierna, bara där liksom. Det är helt absurt stora mängder. Det är som en challenge liksom. Men vart är vi nu? Karlstad? Nu är vi Karlstad, Värmlands huvudstad, vad som kallas han. Sen ska vi dra 10 mil västerut hem till, ja inte mig egentligen, Årjäng. Ett lite mindre samhälle, men vi har lite ärenden här att göra först med tanken. Ja. Vi ska på en liten läkarkontroll. Och sen känner jag att jag börjar bli lite hungrig också, så det får väl fixa här i storstan. Ja, det är så. Hur många måltider, alltså om du räknar med alla måltider, alltså ja. Hur många måltider blir det på en dag nu innan tävling? För det är ju, vad var det? Det är VM eller vad sa du? Ja, VM. Vi är den starkaste man i USA om, vad fan blir det, 4 veckor. Så jag har som jag vill äta varannan var tredje timme där någonstans. Som ja. Längst ska gå till 3 timmar mellan målen liksom. Så det... Nu börjar jag känna att jag börjar närma mig gränsområdet här nu, så det... Ja. Men alltså, så här, hur många måltider blir det ungefär nu då? Om du bara... Bara snabbt så blir det då. Det är 6 mål liksom. Visst? Ja, och varje mål måste ju ligga runt... Vad blir det? 2-3? Ja, då blir det någonstans där. Och sen blir det sagt lite mellanmål och... Det är ofta man ser att jag går med någon liten banan eller någon bar eller någon drink av något slag liksom. Och det är just det som är mitt knep, har jag märkt. Ska man ge så mycket kalorier så gäller det att... alltid äta någonting. Ja. Det är så att ta de här långa pauserna eller äta för mätt någon gång också, då blir det för jobbigt och liksom fisa igen. Så hålla ständigt flöde i käften, liksom bara hålla igång hela tiden. Det är så det ligger till. Alltså ja. Det är så sjukt. 2000 kalorier kan vara en måltid. 2000 kalorier, det är det jag äter på en hel dag. Det är mitt hela intag och det är så jävla sjukt alltså. Nej, men det ska bli väldigt intressant. Glöm inte att tumma upp det här klippet nu, för det här kommer bli riktigt nice. Jag har sett fram emot det jävligt länge. Jag skrev till dig, vad var det? Det var ju höstas någonting. Ja. Men det var ju där runt tävling. Ja, det var lite mycket då för mig, men nu känner jag att får vi få till detta innan VM och grejer. Så det ska bli kul. Fan vad kul, jag längtar för det länge. Då kör vi. Då var jag så framme här på ett namn som inte jag kan uttala. En privatklinik här i Karlstad i alla fall. Anledningen till att vi gör nära hälsokontrollen är egentligen det är påtryckningar ifrån arrangören till VSM. De måste ha dit hälsosamma atleter som liksom mår bra. Så detta då är helt enkelt en del i den processen från tar... blodprover och kollar EKG, lite blodtryck. Så nu hoppas vi att kroppen mår så bra som jag hoppas. Så man liksom får grönt ljus från läkaren här nu. Så. Alltså jag mår jävligt bra, känner mig. Jag är tung och tung kille så jag är inte så alert och smidig som jag var många gånger. Man är svettig och tung men det är nog en del av processen liksom. Men jag känner mig fräsch och bra i kroppen så jag tror inte det ska vara något problem. All right, vad händer nu då? Det vart ju lite fel där. Vi var en... Klockan är inte lätt att lära sig hela gången. Nej, det var till klockan 2 och klockan är 1. Så det, vi var en timme för tidiga helt enkelt. Men då har jag ju lärt mig, då ska vi inte vara på tiden. Då äter man ju mat. Då äter vi mat. Så vi drar och får lite mat istället. Ja, okej, all right. Ja, men det låter jäkligt bra. Då kör vi på det då. Jag önskar att jag kunde åka på liksom så här och försöka käka allt som du käkar liksom på en dag. Det blir ju en, som sagt en challenge för mig, men inte idag tyvärr. Ja, jag är på def så jag kör luften alltså. Det där är bra att bygga mat. Detta ja. En vanlig husmanskost, mycket mat, lätt att få i sig. Men det värsta är med sådana ställen och de vill vara så igen generösa. Det finns inget mer pinsamt när de inte orkar äta upp. Och det har hänt på gången bara, de vill säga... Det är du inte orkar äta upp. Ja, det händer faktiskt till sånt där. De ska vara såhär jättetrevliga krögare som bara öser på mat. Så det är pinsamt, men så blir det inte idag. Jag kan inte se mig det framför mig när jag ska äta här. Fan, käka upp. Du käkar upp också, det är helt sjukt. Men du nöjer dig inte där. Vad hittar du efter det, ja?
någon chokladpudding ser ut som, va? Det är samma besor alltså. Ja. Det såg inte så jävla gott ut. Man måste väl för trycka i sig helt enkelt. Ja, detta var gott. Riktigt klassisk era pulver, chokladpudding. Kalorier, kalorier. Jävlar, har varit ännu mer grejer. Men man hittar inte det jag ska ha. Nu har det ändå gått typ så här. Ja, det har ju gått mer än 2 timmar sen vi käkade. Ja, jag känner det. Man blir lite, man sitter i bilen så här nu. Då vart man ju så lite låg, känner jag. Mm. Jag tänkte att jag ska beräkna mig typ träna om halvtimme, till timme. Någonstans. Mm. Jag tänkte jag bara få i mig något som inte blir för liksom, mycket mat, volym i magen. Liksom. Men just kan du så köra marklyft ska jag börja med ju. Och då är det inte skönt att vara helt full i magen liksom. Nej men exakt. Jag tänkte att dricka någonting, jag tror jag blandar om i en liten gainer bara till början. En gainer. Hur mycket skopor och fan allt möjligt blir det på en dag? Nu, alltså tänker alltså skopor? Om du tänker liksom. Det är amatörer, man heller. Men typ, ja, du räknar inte så här. Ja, du alltså kör. Jag du har freestyle. Du flyger bara för en låg när jag skopar dig. Det är typ en och halv, två. Ja, jag brukar köra lite mer. Och hur mycket kalorier är det? Per skopa? Ja. Det är ganska rätt att kolla det. Det är 100 gram är 410 kalorier. Och hur mycket är det en servering? Då 90 gram antar jag då. Så 400 kalorier ungefär. På 100 gram. Okay. Det är ganska lagom tycker jag. Och nu tränar man, jag känner att det skadar inte om det är mycket vätska nu. Så de blandar ganska blöt. Så känner det lite sådär. Det är den där tjocka konsistensen. Ja, det beror på vilken vatten jag ger bara, men jag tänkte att jag blandar ganska lös nu, för jag är liksom törstig också. Jag brukar gilla att äta sig. Jag är en sån som älskar kvällsmat, så det finns tvn typ, som dukar upp smörgåsar. Då kan jag slänga in någon sån här istället bara för att de är goda liksom. Ja, och ja. Och upp och till en grej liksom. Fy fan, jag kör kasin på kvällen. Kul. Det är det ändå. Det är så här, inte för mycket käk liksom. Vitt bröd. Vitt bara bröd. Luften. Ja. Det är där du, all right. Jag får den nivå. Koffein, men vi tar en vanlig nock på första. Jag tror det. Den här var inte igår alltså. Jävligt länge sedan jag känner. Så det här ute, det görs burgare också grejer, eller? Burgare en gång men bara varit. Vad sa du, en gång? Ja, jag köpte nu i våras. Ja. Så bara testa den en gång. Testa, ja. Men det här är ju, det är nice ju. Jag kör också gasol. Jag kör både och. Jag har kol och gasol. Det är det. Gasolen går ju snabbare och så vidare. Men när jag är i mina smashade hamburgare så att säga. Då behöver man ju så jävla hög värme. Och den här kan ju få det. Men så fort du öppnar locket så försvinner det. Kolen, där är den kvar mycket längre. Men alltså, vad var du, när du grillade då? Vad var du körde då? Entrecot och sen T-bensteg heter det, va? Nej, jag hoppades på att du skulle säga burgare. Tänkte jag, det kanske är hit jag då nästa gång när jag... Värmlands bästa burgare liksom. Jag tycker du borde testa burgare alltså. Man kan kombinera det på så mycket olika sätt. Så det är det man tröttnar aldrig. Ja, men då blir det så jävla komplicerat. Det ja, men det är kul. Det är det som, det är roligt. Ja, men imorgon ska jag testa en smash hamburgare. Nästa dag testa en karamelliserad lök och så vidare. Det är aldrig slut. Det är kanske bara jag som älskar det så mycket jag vet. Men lite kalorier och sånt där. Mm. När du inte typ så här, ska tävla nu så tätt in på liksom. Mm. Vad ligger ett snitt på kalorier på en dag då? Alltså ligger jag bara, vi säger, under en helt vanlig träningsperiod när jag inte fokuserar på varken gå upp eller ner i vikt. Utan vad man kallar det att jag... Maintainer? Ja, jag håller liksom en vanlig vardag. Jag har nog med energi till att träna på bra. Men inga direkta liksom viktuppgångmål. Så ligger jag, hamnar jag runt 6000 ungefär, 6-7000 ungefär. Mm. Jag räknar absolut inte det varje dag eller inte ens ofta, utan jag kan slänga in det på skoj liksom
ladda ner någon app och sen bara liksom räknar jag. Eller skicka till en kompis som tycker sånt är intressant. Så brukar landa runt de siffrorna. Så 6-7 000, ja. En vanlig tävlingsperiod. Mm. Och sen nu? Nu skulle jag säga att jag vill inte gå under 10 000. Som en dag som denna, när även jag har varit ganska mycket resande, så kanske jag kanske inte når upp till kanske över 10 000, men jag vet inte vad jag ligger på nu, jag kanske är 4 någonstans. Nu kommer jag få in med denna, sen kommer jag ha kolhydratstring, sen har vi mat efter träningen, så kanske jag hamnar runt 10 000. Som du märker så är jag absolut inte någon exakta liksom, men så länge man håller att gå upp i vikt, som har aldrig varit ett problem, och det jag har på med det nu i 10 år och väl aldrig liksom egentligen stannat av, utan man måste försöka se till lite kanske från ett längre perspektiv också. Ofta som man hör många, även vi pratar förut om olika dieter, att man har liksom en 50 dagars diet för att gå ner i vikt kanske. Försöker jag se det med större, liksom en längre tidsperiod hela tiden, för att få, du kommer få dagar, du kommer inte nå upp till målet, som kanske idag till exempel. Men jag vill gärna, för att summera frågan väldigt mycket lättare, 10 000 är nöjd med, gärna mer, vi skadar absolut inte. För jag vet att gå över de kalorierna kommer bara förhoppningsvis prestera bättre på gymmet. Och hur viktigt är protein och kolhydrater för det? Kommer man upp i de mängderna som jag ändå så gör vid totala kalorierna, så tycker inte jag, det blir inte lika känsligt att jag når upp till de målen med kolhydrater, med proteiner, med fett ganska lätt, om man säger. Det blir det automatiskt liksom på varje. Ja, och framförallt det svåra att fisa i stora mängder, det är väl proteinerna. Men har du käkat mycket kött och det är mycket mejeriprodukter, då kommer man upp till de målen per automatik väldigt lätt, skulle jag vilja säga. Jag vet att du är sponsrad av Tyngre, det är Burbles och Nock och allt det där. Ja. Det underlättar ju säkert skitmycket när det kommer till det här. Men alltså jag tänker ekonomiskt sett på det här. Det lär ju fan vara en hel del utgifter. För ja, käk, det blir alltså. Det. Mat är dyrt och man får lära sig hitta billiga sätt att bli mätt på fiskkalorierna. Och det är väl en sån som återkommer ganska ofta på din kanal, det är ju... Fett är det billigt. Såser är det billigt. Mycket kalorier. Det är mycket kalorier i såser. Ja. Om vi bortser från typ så här, även om du har koll på det, men vad kan utgifter vara på alltså för käk på en månad? Jag har räknat på det någon gång, men jag vet inte. Jag skulle kunna, om man räknar ut det noga, nej, jag vågar inte säga det till fram. Ja, det är så fast. Jag vet inte heller. Jag måste faktiskt, jag jobbar ju som sagt med en heltidstjänst för att... För jag måste ta in cashen liksom för att kunna dra runt cirkusen. Väljer man en så pass liten sport som strongman är då, så är det svårt att få in... ha ett jämnt flöde med pengar in. Det kan komma liksom med stötar, man gör bra tävling där och där kommer in lite cash liksom. Men jag har då valt att jobba 100% fortfarande för att veta att jag har råd att ställa mat på bordet. Vad kör du för kosttillskott? Gainer. Jag kör kol, rena kolhydrater, kreatin. Ett vassleprotein egentligen. Ingen BCA. Nej. PVO, eller kanske du sa? PVO kör jag. Ja. Det gör jag. Kanske lite för stora mängder ibland. Vad blir det för mängder? Det kanske vi får se sen. Får se sen. All right. Så idag då, när vi har ett jobbigt pass framför oss, då förbi några skopor liksom. Då måste det hända lite. Några. Och då ska du ändå dricka Nocco nu innan? Ja, men detta är bara en sällskapsdryck. Sällskapsdryck, okej. Okay. Det är dessa som man måste ha mycket. I Trollhättan. Ja. Kände du liksom att efter första gången du tävlade, det ska jag fortsätta med? Ja, på sätt och vis. Eller var det en boost när du vann liksom? Ja, det var det alltså. Ja. Jag visste inte att det skulle gå så bra, för jag hade inte tränat länge. Jag var liksom inte direkt, jag var inte stor. Jag var liksom lång och... Stark. Ja, ganska smal kille. Så 110-15 kilo. 110, okej. Okay. Hur mycket väger du idag? Vi får se, vi ska ta vågen sen. Vi ska ta vågen sen. Vi provar ju vår väg och sin och släka. Det blev error, hörde jag. Det ska bli alltid intressant. Nu är dags för him. Ja. Eller vad är tanken? Ja. Nu sticker vi till Årängs atletklubb. Jag känner alla som tränar där. De accepterar att jag för lite väsen. Jag tar lite mer plats än alla andra. Det flyger lite kalk i... Ja, och liksom sånt. Och sen jag kan vara med och påverka gymmet. Liksom beställa hem utrustning jag vill ha. Påverka lite, jag tror om du skulle ha någon specialutrustning till ditt gym kanske det är en ganska lång process att få dit det, medan jag bara pratar med herr ordförande liksom, vi behöver detta nu liksom. Ja, det är det. Så det är väl lättvinnigt. Och sen är väl typ, alltså jag tänker ibland när jag kör på mitt Nordic, då märker jag att fan, nu är alla vikter upptagna. Händer det någon gång? Vad säger du?
Jag ska köra tung mark sen, så jag hoppas det blir så efter mig. Ja, det är så. Du tar upp alla viktiga filmer då. Och då har vi tagit då är man inte populär där alltså. Oh, shit. Nu bryter jag ländryggen idag. Det är det. Och jag är på diet också, jag bara säger till alla. Förvänta dig inte att jag tar någon liksom värsting vikt idag. Ja, den där kommer ju inte passa mig alltså. Men det där, vad har man där? Är det bara för mark eller? Den är för mark idag. Så sjukt, det finns dräkter för sånt där. Ja. Det är som att det är en simdräkt liksom. Ja, som du känner då. Den är ganska tjock ty liksom. Så det blir ju som ett bälte, alltså över exakt hela kroppen. Jaha, okej. Okay. Så... Ja, är det svårt att andas i den eller? Jättesvårt. Ja, det är så. Alltså. Man får blåmärken över hela... Det här de sitter liksom i låren. Oh. Och trycket i kroppen blir ju... extremt. Så om... Det är ganska vanligt att jag... börjar bli näseblod. Det är det man ser ofta på folk som drar mycket marklyft. Jag såg någon jävel på några klippar. Det bara flög ut blod alltså. Det är ofta bara den här dräkten på sig och... Det blir som tryck i kroppen och blodet måste ut lättaste vägen och så har man ganska tunna kärl i näsan så det blir att det spricker det. Ja, så det, vi får se om det blir så för mig idag. Om det blir en avblod idag, ja det får vi. Vi får hoppas att vi klarar oss utan det men... Nu är frågan, kör du dry scoop eller? Du gör inte det? Jag gör inte heller det. Jag har försökt, jag tycker det är så äckligt. Då tror jag det är tre va? Ja det är tre, och de är ändå överfyllda också. Ja. Men grejen är, kommer du dricka upp hela nu eller dricker du under passets gång? Jag dricker nästan hela, så jag kan bara lite kvar bara. Okej, okay. Alltså jag kör en skopa alltså. Uh-huh. För jag dricker två nock och så, men jag rack en nu ganska innan. Uh-huh. Mitt problem kan vara lite när att jag är lite för avslappnad och lite så här inte riktigt kan det till att jag träna. Dos av koffein, då får man liksom, då kommer man igång liksom. Ja, det är så, en överdos har du? Ja. Okej, okay. Min bror tjockte på en koffeinöverdos faktiskt för, vad kan det vara, ett år sedan typ. Alltså han låg ju liksom, fick nästan feber typ. Så han låg ju typ sjuk i en och en halv dag typ. Nej, det var ska inte skoj om att överdosera, men en nej. Kraftig dos. Ja, så kan man säga. Nej, men det är det, han var på typ 1000, typ 500 milligram. Ja. På alltså mindre 24 timmar. Det är absolut inte varje pass jag har tre skoper, men som sagt, de är den verkligen vill prestera, måste prestera. Som idag känner jag att jag har ett sånt pass, jag lite kniven mot skopen, måste liksom känna mig stark. Då får man bara liksom hitta de vägen i något sätt. Liksom. Ja, och sen det som folk kanske inte riktigt förstår, det är att alltså, kroppsvikt spelar i stor roll. Alltså tre skoper för dig, det är ju som typ, vad fan kan det vara? En och en halv för mig kanske, jag vet inte, något sånt. Koffein, 3 milligram per skopa. Så du trycker i 900 milligram koffein här nu. Plus en nocco innan, du är över 1000 milligram på under timme. Vad är det från? Kolhydrater. Okej, och det dricker du under passet eller? Ja. Jag tänkte ha den i bilen men jag kan inte behöva fylla på under. Men vad är det här? Det här är någonting, är det man... Vad är det, näsan man kör? Vill du testa den? Jag kan ta det sen alltså. Ja. Det är ammoniak egentligen. Det bränner till i näsan. Det blir väldigt... Lär man sig att... Så man inte blir så rädd av det. Då kan man lära sig att bli väldigt så här... aggressiv. Ja. Nu låter jag så här aggressiv, men det... Det bränner till, det blir lite som att typ någon kommer att överfylla dig. Ja men exakt, lite som att stå på ryggen igen. Det blir samma effekt ungefär. Den här fick jag hem, jag har bara provat den en gång. Den är väldigt stark. Och jag ska testa den. Alltså vi ser, det är en... Ultra... Det är en dödskallar du ger på den. Det ser inte... Det är någon... bra variant. Det där jag ska påstå, det är ett SPD-bälte. Ett brittiskt märke som är utan tvekan de bästa. Liksom det är bra kvalitet, riktigt hantverk egentligen. Okay. Livsstilskvalitet är grymt. Jag kan ingenting om bälten, men jag vet att när jag gömmer det på frisk och svettig så kunde man låna till receptionen. Ja. Och det var liksom så här, det var nästan en gummi liksom. Det var fladdrar runt där i liksom sten. Jo, det är väldigt, väldigt ordentligt. Och det där är faktiskt, jag fick nytt ganska nyligen för jag midjemåttet har växt lite på senaste året. Så jag var tvungen att ringa och be mina bara knän att jag behöver lite större bälte här nu. Så det, jag har inte riktigt kört in den. Det krävs inte, det är så fast, i och med att det är riktigt skinn så krävs det tid liksom att bli insvettat och få bli så mjukt och skönt. Mm. Som nu när mark så, då är det egentligen viktigast för mig att vara varm i rumpa, baksida, låra och ryggen egentligen. Att man liksom börjar bli lite mjuk i kroppen. Du vill värma upp lite leder och bara. Ja, det enda jag försöker det är liksom att få igång
mycket med rumpa och höfter, så du kan bara ligga så här liksom och komma om lite. Nej, bara 80 kg, vad var det? Saknade den här skruppen över huvudet. Shit, jag känner hur mitt huvud var helt knas efter jag ställde mig. När jag ser grama vikter, då tänker jag det är en 10-kaka. Det är en 50-kaka. Jag tror inte jag har jättebra form med det. Alltså dagsform eller marklig form överlag? Nej, alltså marklyftform. Ja, alltså, nej, det är det. Då är vi två. Ja, det är så. Såhär då. Och sen brukar jag alltid ta ganska lugnt i början. Man är inte varm i kroppen där liksom. Du behöver inte ha inte bråttom nu. Nej. Så du tar trycker upp det. När du håller stången, kör du ibland liksom sådär, alltså, eller bara så? I och med att jag 90% använder remmar när jag kör marklyft, så jag håller alltid egentligen så. Jag har det på remmar redan om du vill låna. Jag tror jag kör utan det. Men är det, jag tänker när, man, när det är tävling så, får man hålla hur man vill? Ja, du får hålla hur du vill. Och det är egentligen därför många väljer att använda remmar, för det är lättare att fuska. Man ska alltid optimera allt man kan. Jag kan visa. Nu är det fuskar, ja. Nu är det fusk. Då håller du så, eller hur? Ja. Om jag tar tag den här nu, då kan jag hålla där. Okay. Ser du? Det är ganska stor skillnad. Ja, ja, ja. Min hand kommer ganska mycket högre upp. Ja, ja. Så det ger mig 2 centimeter kortare lyft. Ja. Plus att det greppet släpper aldrig liksom med remmar. Så det gäller att hitta de här små, små grejerna. Överallt liksom. All right då. Använder du min tur då? Jag tycker det är läskigt att man inte får se sig själv liksom. Du kan vända på det. Jag tror att jag inte vill se mig. Okej, men nu får du säga till formen. Jag tycker det är jättebra ut. Okej. Skitbra. Okej. Det är bara att börja ta in också. Det var jättebra det. Vad gnäller du om dålig teknik där? Det ser bättre ut. Det ser naturligt ut för dig att dra markbyten än för mig. Du tycker det? Ja. Jaha, okej. Okay. Right. Jag har väldigt... All right. Men jag kan säga såhär, formen kommer att se annorlunda ut när vi kommer upp. Det där. Vi har bälten och vi har rämmar och vi har andra. Så här, vi ska bli... Det är mycket hjälpmedel på vägen. Så några kilo extra. Vad säger du om att vissa säger att man inte ska låta stången liksom... När man rappar, dunka. Man kan ju se allting så många olika håll. Ska du göra repetitionsperson bästa, då ska varje rapp vara död liksom. Så då ska den ner... Dunka? Nej, inte, den ska inte. Vara inte studsa, utan ja. Du ska vara duttlyft varje gång. Ja, okej. Okay. Däremot kan det vara ett väldigt bra hjälpmedel om du fastnar på tröskel, att du fixar bara 5 repetitioner. Det går inte längre. Ja. Men går det längre åt till att du går ner och fuskar, studsar lite grann för att komma över den tröskeln. Så jag hittar bara om att hitta vägar för att nå dit man vill. Men ingen kommer tycka det är coolt att man står och studsar i golvet liksom. Nej, nej. Men det kan vara hjälp med att ta sig till målet man vill längre fram. Okej. Okay, så ser jag det i alla fall. Det är 10 kakor det, ser det ut som. Men nej, nej, nej. Ta tid och se så du får använda ringarna till att få händerna på samma ja. Avstånd liksom. Okej. Okay. Oj, vad lätt. Snyggt. Ja, det var lite lättare att prata med. Ja. Inga överdrivet. Nej, men då har vi kommit förbi 150 nu då. Det är bara 15 till så är det. Shit, alltså, jag tog en skopa. Det sticker som in i fan på min rygg. Alltså. Alltså jag... Ska vi ta 50 först då? Jag tycker det alltså. Det är tråkigt att gå för match på 3D-sättet. Det är det. Nej, men det känns som ett lite mer modigt beslut. Ja. Nu ska jag köra 150.
Det här, damer och herrar. Det här lyfter ni. Ja, men några procent mer. Hjälp. Tajt nu, bara spänn upp där. Tryck. Oj, vad lätt. Vi är till det. Snyggt. Hur går det till det? Vad känner du? Ja, men det är okej okay, alltså. Det är okej. Okay. Det är inte mycket mer. Det är typ 170 i så fall. Yeah, I know the little nigga like to talk, I don't really like to talk. Let me pop my shit, let me pop. I can get the haters off my feet, no. Hey, jag har aldrig testat sånt här. Det står typ såhär, ja, du ska då andas in, lift heavy, don't die. Den sista där. Grejen är, jag menar, när jag tar det där, då kommer jag känna att jag vill köra direkt. Det är det som är grejen. Åh, oh, shit! Oh! Nej, det var oskyldigt. Åh jävlar, nej, vilket jävla rus det blev. Åh fy fan. Det gick ner till mig. Åh jävlar. Nej, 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 nej. Oh. Men nu var du för mycket, Det där var för mycket, skojar med mig. Ska jag prova en gång till då? Nej, nej, nej. Kom igen. Ja! Det är stopp. Det är stopp. Nej, och nu känner jag yret i huvudet också. Fuck. Jag tycker ändå 150 går upp ändå hyfsat. Det är så smidigt. Jag var säker på det. Efter detta brukar jag ta på mig dräkten. Så att det är sista lyftet utan dräkt, så ja. Det var det. Nej, det där så jävligt klint ut. ...320 kilo ska upp här nu. Alltså jag kan säga såhär, jag kan nog ta 170 kanske man ska säga, men jag tog en 4 på 150, kändes rätt okej. Men jag känner mig, alltså jag sovit 4 timmar i natt. Det är på death, jag känner mig mager. Alltså ni som har varit på en diet, ni vet att man blir inte stark av att deffa liksom. Så jag vet inte om jag vågar gå högre. Alltså. Jag kollar nog på det här, för det är roligare. Lägga på mer. Hur ser jag? Jag trodde det var här. Jag trodde det här var slutet alltså. Jag trodde det, men det kändes rätt behagligt faktiskt. Ska inte det vara en fin siffra? Varför? 370. Ja, jo. Alltså det är... Jag tror lätt du tar det alltså. Jag är ingen domare eller så, men alltså såhär... Det ser bra ut. Att när jag lyfter, ja, som strongman, så behöver det se bra ut. Det ska bara komma upp om man säger. Jag får hitcha, jag får göra vad jag vill med strongman. Ja.
faktiskt. Så då tänker jag att vi ska köra lite bickor, lite biceps. Så jag tänker lite curls med stång. Två, kanske tre sets. Och lite hantlar. Bara för att. Min tur att visa lite. Ja, det är min tur att visa lite. När var det senast du körde alltså, sådana här biceps curls? Ja, den period jag körde strict curls mot väggen. Jaha, ja. För det hittade jag att det var en sån tävlingsform till och med. Ja. Då står man ju som om det ska vara röven och ryggen. Mot väggen, exakt. Ja, då ska man ju så börja en. Ja. Så det körde jag en period. Men jag tröttnade i fotboll, för det händer inte så mycket. Det är ganska tråkigt. Nej, men det hände istället en kul sak och alla kan tävla i det. Vad kom du upp i då? Jag tror inte det. Jag gjorde typ precis under 100. En liten så här grej jag kör. Jag brukar ha ungefär 10 dagar vila innan en strongman tävling. Men under den vilan så åker jag alltid hit och kör ett sånt riktigt pumppass. Bara känner mig stor, boostar i och bara går runt och säger att nu är jag stor och stark. Det är en sån grej liksom. Den tror jag på faktiskt. Men det är 10 dagars vila? Du, alltså, ja, ungefär det brukar vara. Innan, alltså, då kör du inga liksom, max ingenting? Jag har knappt går hit liksom. Så jag kör det passet ungefär på onsdagen brukar vara om det är tävlingdagen liksom. Vi kör sån här bara pumpar liksom bara. För jag kan känna att om inte jag tränar på 3 dagar, 3-4 dagar och sen när jag kommer till gymmet så kan jag känna mig jävligt stark liksom. Ja. Utvilad och grejer, men alltså 10 dagar var jävligt. Alltså med saken är att man måste våga lita på processen liksom att kroppen kommer inte bli stark eller svagare. Du har haft en tung träningsperiod som nu då jag vill och lyfter tunga marklyft. Det tar jättelång tid för kroppen att återhämta sig. Nu gjorde jag bara en repetition, men jag har gjort detta nu i 2 månaders tid, varje vecka, tunga mark. Ja. Så det jag gör nu är att träna ner mig för att sedan återhämta mig och bli stark. Okay. Så det är bara att våga lita kroppen. Ja, men det är folk tror ju att man har gymmat på en vecka, då tappar man så styrka liksom. Och det är... Så är det inte, absolut. Nej. Men däremot, som jag sa det med det där egopasset jag kör, bara gå in och få lite pump i kroppen, att man känner sig stark, man ser starkare ut. Ja. Det kan ju jättemycket i skallen. Ja, oj, mycket sitter i skallen. Ja, i det. Verkligen. Det har nog kört, jag ska säga 5 år nu, att jag alltid åker hit och kör det. Det tycker jag är väldigt skönt att ha med sig. Liksom att, ja. I min skalle är det väldigt skillnad på att ligga hemma i soffan och bara känna sig stor, tung och tjock. Istället åker man hit och kör i pass, får lite pump och liksom bara hitta bra speglar och kolla sig. Det låter jättekonstigt, en strongmanvärld kanske, men skallen, den påverkar mycket alltså. Ja, nej, men jag kopplar det helt. Ja, ska vi köra någon till här då? Jag bara kör. Ja, men kör. Jag stannar på den vikten, men du får göra som du vill. Jag tror inte det blir så mycket tyngre, va? Alltså, han lyfter den som jag lyfter, du vet, de här bruna pinnarna man värmer upp med. Sådär. Är det jobbigt för dig? Nej! Det är som att lyfta hela gren, fan. Nej, det går inte. Alltså, okej. Den var bra. Hur många till hade du kunnat, tror du?
Jag blir ganska trött. Ja, jag har inte många fler faktiskt. Är det styrkan som är jobbig eller liksom cardio-biten som kanske är så här? Jag börjar få flås i det. Ja, det är det. Flåset, det är det. Just den uthålligheten, det är ju ingenting jag tränar så mycket på egentligen. Uthållighet för bicepress, det låter så jävla sjukt att säga. Nice! Så nu har du rest tvärs över landet, träffat Sveriges starkaste man och kör bicepscurls. Ja, ja. Det är ändå nice, det är jävligt nice. Ja, ja. Då är vi klara. Ja, nu har vi tränat lite, checkat lite. Vart med om spöring, världens regn ute just nu. Nu har det lugnat ner så lite, ja. Men alltså, när vi skulle ut på gymmet, alltså, det var ju helt sjukt. Så, och det var ju sol innan. Ja, det är 22 grader förut när vi startade. Ja, ja, ja. Nej, men det har varit allt möjligt idag. Så. Ja. Nu när det blir tävling nu i juni kommer det vara, är det marklyftor som är det? Ja, det kommer vara för repetitioner. De har inte gått ut med exakt hur grenen, de vill gärna hitta på lite specialutrustning. Det kommer kanske inte vara en helt standardstång utan det kan vara kanske några stora hjul som vikter och liksom hitta på något showaktigt av det liksom. Men jag ska gissa på att det kommer vara runt 3.30-3.40 för så många repetitioner man kan liksom. Åh fy fan, när får man reda på vad det är för något man ska göra, hur långt innan? Som det är nu har de gått ut med 8 grenar. På kvaltävlingen då. 6 av dem kommer jag tävla i. Men de har inte bestämt, jag vet inte vilka 6 av dem som är mina så att säga. Nej. Och jag har inte sett bilder på utrustning och så vidare. Så det är fortfarande så lite ovisst hur det som ser ut exakt liksom. Så man får liksom försöka träna så mycket så likt man tror att det blir. Så det är lite gissa så där. Och det är lite olika, jag som bor i Sverige jämfört med amerikanerna. De kanske får lite mer information om hur exakt det är. Det är säkert en insider eller så. Det är väl så pass liten sport och det kan man inte stoppa under stol. Men jag tror det blir lite så i alla sporter liksom. Men det, alltså du säger att det är en liten sport. Jag vill ändå säga att det är ändå rätt hypat. Jag tycker det är väldigt mycket snack om nu för tiden om att om strongman och grejer. Jag tycker faktiskt att det har flygit upp jävligt mycket senaste året. Ja, vill men säga. Vi har ju ett par duktiga killar som syns och hörs väldigt mycket på YouTube ska jag säga. Vi har Eddie Hall, vi har haft Tobiansson. Det är ett gäng till liksom som ändå så är med i träningssvängen bland de här stora profilerna. Tyvärr är egentligen båda de två, de är inte aktiva strongmen längre. Så de är ju bara, de arbetar mycket med att ge sig själva stora nu liksom. Mm. Det är i sin tur jättebra för sporten, absolut. Och ja, sporten växer ska jag säga. Och det som jag tycker är roligast är att se att den växer verkligen i botten. Man ser att det är många amatörer, man ser kvinnor och tjejer som börjar med sporten. Det är där vi kommer att se att om ett par år att de kommer upp liksom och arbetar och blir bredare, fler som de är att tävla. Och det tycker jag är kul att se. Liksom. Mm. Det är det vi bygger för framtiden, liksom. Det är nybörjare. Okay. Och du tycker till lite marklyftor också? Ja, alltså jag ska bara helt ärligt säga att jag, det sitter säkert folk där som är besvikna på min presentation. Och det är så här, jag sa till er innan, jag har inte kört marklyft på jättelänge. Jag är på en diet. Det är så här, vadå, ska jag blivit starkare liksom? Nej. Men det var kul, alltså helt ärligt, det var nice. Och du fick ju till ett bra arbetssätt med en respektabel vikt ju. Det ska inte stå på en stor med. Det var 150 kilo du gjorde, var det 4 eller var det 5 du fick till? Det var en 4 tror jag. Ja. Ja, så det är ändå en liten tumme på i alla fall. Ja, det kan vara stor också. Jag tänker direkt typ, folk undrar säkert massa grejer. När man, det är ändå liksom Sveriges starkaste man, det är ändå mäktigt liksom. Vad väger Sveriges starkaste man? Vi försökte lösa det ett par gånger. Vi skulle ju väga oss på gymmet. Men jag såg du gick iväg till vågen. Ja. Men vi hann inte följa med kameran. Vad stod du på vågen? Jag höll på med direkten då tror jag. Och då visade var det 174 kilo. Och det har jag inte var den kan väga. Ett kilo kanske, jag vet inte. Ja. Så, 170 plus liksom. Är det din all time liksom peak? Jag vet, jag ligger nog i den kretsarna liksom. Som jag sa förut, idag har jag haft ganska dåligt intag. Och jag vet, trycker jag liksom på mycket pasta, får in mig mer vätska, så kan jag nog lägga på mig 2-3 kilo ganska fort liksom. Vågen kommer nog visa 175 plus i alla fall när jag kommer ner till USA och tävla, det tror jag. Ja, det är det. Ja, för det är VM, vilket datum är det? Nu ska vi se här, var det 15 juni börjar tävlingen, 10 vill jag ha mot plats. Okej. Okay. Om man har lust att följa Stromme lite mer så kan man ju gå in och följa mig på Instagram. Det kan jag göra. Det står en text här och länkar i beskrivningen. Det är mest videos va? Ja, det är mycket träning och
Jag har tänkt att jag ska få med mig kameran och försöka filma lite under VM och så vidare. Och få det vore intressant. Vart är det någonstans i USA? Sacramento. Kalifornien blir väl då. Mm. Vi snackar om det off-camera, vi har snackat väldigt mycket off-camera. Men jag tänker, jag tar med det här ändå ifall jag inte har fått med det. Skaderisk och grejer. Mm. Säkert många som vill liksom, men jag vill också bli stark. Jag vill också kolla hur stark jag kan bli. Finns det liksom, finns det risk för skador? Det är klart det finns. Jag ser det så här. Det spelar ingen roll om du håller på med strongman, ballett eller paddling. Så när du ska bli så bra du kan i någonting, pusha gränser, då kommer skador. Kolla på en dansare, när det är den skrot i kroppen, typ 25. Så jag håller jag på med strongman och liksom försöker bli så bra jag bara kan, då kommer det bli väldigt hög skaderisk. Men däremot om du lägger det, vill du träna på ett hälsosamt och bra skolsamt sätt i kroppen. Om du liksom inte pushar gränser utan kanske bara tränar strongman för att vara en stark, funktionsduglig kropp, då tror jag det är jättebra träningsmetod. Men så fort man lägger till det extrema, då blir det risker. Såklart. Alla mängder med kalorier och allt det där, det sättet pushar man i kroppen också. Ja, absolut. Är man inte rädd för sånt liksom? Blir man rädd för det, då tror jag då är det svårt att fullfölja uppdraget. Mm. Men visst, sätter man sig en kväll och funderar över livet och ens framtid och liksom inser att jag åker till gymmet 4 dagar i veckan och tar i tills jag inte klarar mer. Då inser man ju att fan, det där kan inte vara så jävla bra. Och här sitter jag nu och äter tills jag spyr liksom. Alltså, man behöver inte vara Einstein för att förstå att det kanske inte är den mest hälsosamma livsstilen. Men då tackar jag som fan. Tack för idag, hoppas vi ses igen. Det gör vi då. Och glöm inte att tumma upp det här klippet, prenumerera på YouTube om ni är nya. Och sen in och följ på Instagram. Hälsosamt.